I blåsten utanför museet står två människor och väntar på att få komma in och se Anne Franks dagbok. Invid kanalen syns ett tält som vinden försöker få tag i. Alldeles intill ett oljefat med värmande eld. Kön utanför museet växer långsamt till en lång rad. Trots försöken att hålla tältet kvar tar blåsen hänsynslöst tag i det och får det att lyfta. Därunder en flyktingfamilj, två barn, deras föräldrar samt en äldre man. Familjen går fram till en värmande eld. Människorna i kön till Anne Franks museum står tålmodiga kvar medan regnet piskar deras ansikten. Mitt på golvet i museet, på en pedestal under skyddande glas, ligger Anne Franks rödrutiga dagbok uppslagen. På väggarna stora bilder på bland andra Anne Frank leende i sitt mörka hår. Ett starkt ljussken lyser upp pedestalen. Små glasskärvor på boken. En stålspetspenna står lutad över den handskrivna sidan. En bläckdroppe kommer ur pennan, stannar till och landar på pappret.